Hej och välkomna. Peter Esse heter jag och jag är tillbaka i bilen, för idag så ska vi kolla på den årliga uppdateringen av Android Auto. I år så har vi inte så här jättemycket nyheter. Först och främst kan vi konstatera att antal bilmodeller som stödjer Android Auto trådlöst har ökat något. Men det är inte så att det har gått att uppgradera så här i efterhand på den här bilen, utan jag kopplar in med kabel till skillnad mot CarPlay, där det då fungerar med trådlöst här. Det är bilen som behöver uppgraderas där. Jag vet inte hur det är med e-tron från och med årsmodell 2022 eller 23 eller vad som är nya. 22 blir det ju naturligtvis. Får väl återkomma till det. Här har vi Android Auto. Det ser ut som vanligt. Ska säga, den delen är Android Auto. Jag kan då gå tillbaka till Audis infotainmentsystem här istället. Och sen så har vi då vår multitasking. Här nere så byts till den senaste appen vi vill styra, som inte är huvudappen här så att säga. Och Spotify som vanligt. Det finns inte Spotify Tap här som det finns i CarPlay. Det är alltså att vi har en liten knapp som heter Spotify Tap, som bara spelar slumpmässigt en ny slumpmässig lista. Där vi får försöka hitta och utforska här, trycka där och så. Det är ju smidigt att ha i bilen. Att bara kunna välja något nytt. Så. Här nere då. Som sagt, nu gick vi till kartan. Och därför var det Spotify. Samma sak där. Mellan hemknappen har vi där till vänster. Och höger så har vi vår aviseringar. Och sen så kan vi spela musik från Spotify. Absolut. Musik på Spotify. Välkommen till Malmö, ja. Samma sak. Navigera till Lund. Navigera till Lund. Kör nordost på Pärongatan mot Krikongatan. Mycket bra, mycket bra. Det här är absolut fortfarande ingenting nytt jämfört med förra året. Det som är nytt däremot är att vi har till exempel Easy Park. Och det var någonting man tillät här för några månader sedan. Att ha parkeringsappar. Klipp in senare från min video där jag provar detta separat här. Men det som vi fortfarande inte har fått är en YouTube-app i bilen. Så att det är väl ingen som någonsin har stått och väntat medan de laddar sin elbil. Och det som utvecklar Android Auto, antar jag. Eller så har man hittat en annan lösning. Och det är Gamesnacks som är helt nytt. Och då är det alltså några spel som vi kan sitta här och spela medan vi laddar. Och det här ser ut som en otrolig tafatt så här gammal Java-historia. Okej. Ska man trycka? Ja, nej, det var inte min favoritspel. Ska vi se Unblock. Bubble Woods. Är det en kopia av Bubble Bubble? Här, det var trevligt. Här hade jag verkligen gillat. Tap to continue. Det var det inte. Det var en sån Candy Crush-grej, va?
Alltså varför? Av alla grejer man kan lägga in. Så lägger man in detta. Och det som är intressant. Oj. Det här är sånt en app som finns i Android. Utan det är en app som finns i. Liksom som en del av Android Auto. Appen. Som numera liksom innehåller egna saker. Så. Vi kan enkelt ta bort dem om vi så vill. Tryck på anpassa här. Och då står det lås upp telefonen. Och. Till exempel. Varför ska vi ha meddelande messenger? Så får ni vad som är. Vem som är vem här. SMS. Den ena är ju Google. Så den andra är ju från. Från. Jag tror Samsung. Systemet. Spotify vill vi ha naturligtvis. Anpassa. Kan ta bort hela den. Men vi ska se. Vi tar bort Game Snacks. Jag vill också slå ett slag för korta kablar. Den här. Den är inte särskilt lång. Och det skapar en viss harmoni jämfört med att man har en hel sladd här, va? Och det var nog det som är nytt med Android Auto nådens år 2022 i början här. Det vill säga att vi kan ha parkeringsappar. Vi har fått några taffliga spel. Och roligare än så blir det inte. Prenumerera för fler videos. Ge gärna en tumme upp så hörs vi och syns vi. Hej!